Nils Oskar, vi gör klassisk öl i modern stil. Och det har vi gjort ända sedan begynnelsen 1996, då vi var en av pionjärerna inom svenska hantverksbryggerier. Att vara hantverksbryggeri bygger mycket på att vara innovativ och försöka hitta nya sätt att göra ölen ännu godare. En strävan efter att hela tiden förfina klassiska ölstilar till någonting extra. Och det är också genom det som har blivit ett av Sveriges mest prisbelönta bryggerier. Nu står vi här i vår jäskällare där vi jäser vår öl. Här inne har vi 10 stycken jästankar och 4 stycken trycktankar. Och då har vi en jäskapacitet på ungefär 100 000 liter och färdigöl 30 000 liter. Det är mässgodlager. Det är den absolut största produkten vi har. Och det är ju en produkt som vi har haft med oss väldigt länge. Och det är ju en ynnest att få jobba med en produkt under en sån lång period. Det är unikt inom svenskt hantverksöl att ha en produkt som har funnits så länge. Det ger oss en möjlighet att finjustera receptet hela tiden. Att vi vill utveckla produkten. Att den måste ju vara levande och relevant även 2022 och 2025 och 2030. Här på Nils Oskar så är vi inte så jättemånga som jobbar med produkterna och det gör att allihopa kommer komma i kontakt med varje enskild produkt vi brygger. Dels när vi tar fram nya smaker men också en öl som bara rullar på som till exempel godlager. Att det är några som brygger den, några som separerar den, några som tappar den. Men allihopa kommer någonstans under processen ha hanterat den här produkten och det är ganska unikt och fantastiskt för hantverksöl. För då har vi hela tiden en kommunikation och en kärlek till den produkten. Så att vi vill ju alla få ut det absolut bästa ur varje steg. Ja, just nu står vi ju här i jäskällan med alla våra tankar. Och den här ölen är ju den färskaste ölen man kan tänka sig. Och det är också, skulle jag säga, den godaste ölen. Så att har man möjlighet så kom hit. Ta en ölprovning, smaka öl direkt ur tanken eller ute i baren där den fortfarande kanske är samma öl som vi tappade på förmiddagen kan man dricka på kvällen. Och har man möjlighet, kom hit, drick färsk öl. Det är supergott. Just nu sitter vi i Gamla Brygghuset. Namnet Gamla Brygghuset kommer av att det var när vi flyttade hit från Stockholm så var det här som vi började brygga våran öl. Hos oss på en ölprovning så testar man ett gäng olika öl från den ljusaste till den mörkaste. Och det är en vanlig traditionell ölprovning, men vi kör väldigt många olika ölprovningar där vi har food pairing så att det kan vara pizza och ölprovningar, det kan vara korvölprovningar, så det är många olika temaprovningar som vi jobbar med. Vi vill öka kunskapen hos folket att en öl är inte bara en öl utan det finns väldigt många olika variationer på öl. Att vi finns lokaliserade i den här fantastiska lokalen i Nyköping är en förutsättning för vår fortsatta tillväxt skulle jag säga. Här har vi kunnig personal, en bra maskinpark och en stad som värnar om mat- och dryckeskultur.